Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Av en händelse hittar jag en låda på vinden som i flera års tid har varit borta med vinden. Faktum är, den har samlat damm sen disketter blev standard och man slutar med band. Kommer ihåg alla feta spel som tog en timme och radde om det inte blev något fel. Istället för att punda och sniffa klister satt jag hemma fast syster vid gärna sisters. Vigde mitt liv åt denna maskin, var riktig datanacke, ingen Steam Queen. Gräver i lådan, hittar en sex med spel som i många ögon är riktiga klassiker. Typ som Bubble Bubble, Skate or Die, Rainbow Island, Sex Games, Burger Time. Fäller en tår för dem som föddes igår och som aldrig får uppleva det stora med Commodore. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Får genast ett infall och vill testa konsolen. Sen var tv-spelet Rolls Royce på stenåldern. Närmare bestämt den ägde det mesta och gjorde till och med så tjejer slutar bry sig om hästar. Ta med mig lådan och gå ner till tvn bäst och ringa chefen och skylla på feber. För det här är en dag som jag sent kommer glömma, till skillnad från min allra senaste krogrunda. Väljer ett spel och kopplar in alla sladdar, trycker sedermera in en kassett i bandan. Då skärmen flimrar till blir jag helt extas, längtar tillbaks så det här var vardagsvan. När mitt vokabulär bestod av kortkommandon och min största önskan att bli som Rambo. Lider med dem som inte varit med sen Vadern och som aldrig någonsin fått lira Space Invaders. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Tänk om man kunde vrida tillbaks tiden då Commodore tog upp en stor del av fritiden. Syntax är och typ varje dag, och man fick crackade spel ifrån USA. Game over.